pyro. Och det kan det vara lite shit då. Men du blir fortsatt, du blir fortsatt klippa den där hammaren. Det var ett sånt diskussion du men... Eww! Tjena. Befe. Och så down end med den var. Det där var suicide squad. Roy? Vem Roy? Roy alltså. Ja, Roy och Donkey Kong. Eivind? Siktningen på den som gör Jeg spiller Project M! Vil du røde for Gondosh som litt tid? Nei, bare stå på. Åh, shit! Åh, take those damage! Jag älskar den här utstånden. Ja, vi får ställa vår kärlek också. Ej. Sorry, jag vill inte. Nej, inte säga sorry. Ej, det är sämre. Ja. Okej. Jag vänder.
Va bene, con Eros. Me ricordo? 9-11, fail 9-11. F-I-E? Ja, fail. Fail? Ja, fail. F-A-I-L. 29-11 står det bak. Jeg bærer ingenting. I know, that's why I like this thing. Thank you.
det är en true spike och en true gumbo. Det är en true spike, ja. True gumbo. Så jag kan inte DI en bäck. Om vi ska DI in så kan det bara kalla upp i toppen. Ja, så det är en true follow no matter what. Best guy about the queen! Well, yeah, first out of not many. Hey! The three-way champion has fallen! At least the three-way champion is still placing high. He's still placing really high. Doesn't matter, you ain't the three-way champ anymore, bitch! If you're never gonna be the three-way champion. I don't want to be the three-way champion.